Folk av igen. Det är så tråkigt. Kört. Snyggt. Fyfan, det säger det. Kört. Sista ram. Pathway stream. Han är mot... Han går B här, va? Bomb has been planted. Jag hör inget inge för vi har grejer som är i verkligheten. Ingen, men det lät ingenting, Ingrid. Det är B. Pomp! Det är en is! Och det är en fin av dem! Det är is. Så jävla bra. Det är så jävla bra. Bambin Palace. Kaxig David, skärp dig. Så jävla tack. No, I don't want to be. Shhh, alltså. Oj, vilken avsnittning. Alla tre där, alla tre där. Josef har en mollo förresten. Du kör en höger än vänster. Höger dog. Eller? Det deffar. Åh, oh, jag är så bra! Jag är så jävla! Sight. Bakom såklart. Redan där nog. Fortfarande sight. Fint vägar. Sista okänd. Helt okänd. Han är nog där. Bakom headshot. Alla var under, va? Mm. Ja. Du gör det så jävla snyggt. Vilken clutch du lägger. What the fuck? Snyggt. Nej. Nej. Vänt. Det är AVP! Bra! Åh, oh, han flashar sin kompis och jag vann! Vera! Kom igen! Detta ramp. Ska 20 upp! Bra, Alex. Så bra, kör man ett kit. Så fan. De kan alltså, pusha mid de nu. Så... Det gör de. Jag har väldigt få HP. Jag kan smoka lång. Vill vi det? Ja, det vill jag. Där, du behöver inte. Show yourself, I'm dying to meet you.
Here I am, I've come so far. You are the one you've been waiting for. All of your life. Ska vi gå eller? Nyktra. Jag hoppas på det bästa här. Vart var han? Eller lång? Borde varit det. Hallå, uppe. Uppe graveyard. Jag gjorde den bästa rundan jag har gjort på länge. Jag fick lite av det här. Jajamän. Jag är dum i huvudet. Jag är helt efterbliven. Det är jagare. Jag flashar upp. En är rampa, en är close vänster. Nej, okej, okay. Jag har skålet. Nice. Nej. Det är 60 sista. Nästa sista. Alltså vad för sig går. Okej. Jag smakar mig själv. Echo är i lobby steppa. Bra echo. Famous last words. Helvete, han är vi. Nice. Tack men. Coolt. Så söt han. Ja, lite stark. Wow. Snyggt. Han har ingen aning. Ja, då får han. Det är du då. Get back! Get back! Nice. Jag skulle vilja se. Jag gjorde just en jättesnygg play som slutade i att jag förlorade. Den var grym. Okay. Det var ju tråkigt. One on B. Just one, I guess. Oj, oj, oj! Watch out. Let's go! 23 kills finns han som är ute.
fett om jag vet. Ja, men på, du har ju faktiskt goda möjligheter att få en 30 kill på ett short game. Du ligger 200 ADR 800 innan så. Helt galet. Fortsätt att stabil. Två kills. Nej. Ja, jobbigt. Åh nej. För dålig. Wow. 28-7 med 200. Helt galet. Ja, det här är jag skeptisk. Nej, jag fastnar på dig. Oh, nice. Så jävla dum. Hur går den där bak eller? Jag gick på alla. Det blev en bro. Okay, vem vill gå först här, gubbar? Vem vill gå först här? Pappa tar det. Vilken tror du? Nära här. Okej, då vill jag inte gå ut tillsammans med. Fuck that. 1, 2, 3, kör. Ja, där var de. Ja. Ni ska alla i klubb där utan Arbor. Fel person och rätt person. Nej, jag har inte. Har inte pengar till det. Anka! Oh my god. Nej! Snyggt för Jack. Att du ändå... Men det är bra scoreline. Ali, du borde satsa på att få en assist och en kill detta game, eller denna rundan. Jag? Jajamän. Fan, sant. Assist och en kill. Du borde få tre kill. 13. Oh my god! Akta kort, Tankis. Och fina HF. Han gör också fina HF. Kort och bakom. Ja. Han är smittig. Kort dör. Jävlar. David, en är hylla. Ja. Bra, det är en kort. Nej, två kort, sorry. Vad är det? Snyggt. Tar du det här så blir jag impad. Inte jag. Jag gör det, jag har 74 HP och nästa skott i 2S. Coolt. Om ditt nästa skott faktiskt är 2S, då blir jag imponerad. Akta ramp också. Från ramp. Håll käften, va? Ja. Nej, det var det. Nej. Jag har ingen aning vart han var. Faktiskt inte en aning. Han var sajt. Ah, okej. Grim kommer bakom snart. Bra, så var två. Åh, det är så bra! Det är så jävla! Vilken otrolig retake! Oh my god. Ja, vi provar UG, han är second game nu. Ah! Bakom. Bra. Attan. Kan du kolla Attan här på honom sida? Nej, Anka. Anka disconnectar. Jag dör. Nej. Ah,
Rotera från armen. Kommer från mitt. En till headshot tror jag. Snyggt. Nej, headshot fortfarande. Kom ytterligare headshot. Från mitt. Kom ytterligare från mitt nu. Genom ett CT typ hål. Vad har du då? Man kan du 20 sekunder på dig. Du får hjälpa. Det är så typiskt till. Det är så jävla typiskt till. Jag tror att du...